Okej, då står vi här med vem då? Anton Lindström. Hur trivs du i Tyringen så här inledningsvis? Jag trivs jättebra. Mysig stad. Bra grupp med killar. Så det är bra. Kan du berätta lite om vad du gjorde innan du kom till Tyringen? Alltså hockeymässigt då? Alltså om jag ska börja från när jag var liten så började jag spela hockey i Limhamn. Spelade tills jag var 15 år. Sen började jag spela hockey i Malmö Redhawks. Spelade där fram till första året gymnasiet. Sen bytte jag faktiskt klubb till Rögle. Spelade där i 2 år. Sen spelade jag 2 år i USA. Och förra året spelade jag i Tranås. Och sen nu hamnade jag här. Du har lite erfarenheter att ta med dig. Men vilken kommer din roll att vara här i vinter i laget? Men jag vill vara en spelare som ska visa vägen ut på isen. Både offensivt och defensivt vill jag bidra. Så det är väl det. Ni är många här från Malmö. Det känns som det blir en liten samlingspunkt här. Berätta lite om er relation, killarna från Malmö. Nej, men man har ju sett ansikten på alla killarna innan. Som du säger så har vi spelat med Mångs, Sebastian. Ja, man har ju spelat. Kim har ju varit i Malmö också, så man har ju sett många killar nere på hallen och man vet vem man är, och det tror jag vi kommer ha igen under vintern, att man känner varandra lite sen tidigare. Så det är nog bara positivt. Ni har spelat en del träningsmatcher, förlorat 2 och även vunnit 2. Ni var ju i Danmark. Berätta lite om den upplevelsen. Nej, men jag tror det var bra att komma iväg på en liten roadtrip så här i början av säsongen. Det är trots allt lite killar utifrån också, så man lär väl känna varandra bättre. Så det är nu bara positivt. Sen så var det ju, vi spelade även bra hockey där. Framförallt sista matchen mot Rödov tyckte jag var väldigt bra. Så det var bara positivt från den resan. Vad tror du om era chanser här i vinter? De är hur bra som helst. Vi bestämmer själva hur det går. Och känslan att få kliva in på Torshov med en fanatisk publik? Ja, jag har ju hört om det. Jag har ju kompisar som har mött Tyringen förra året, så man har hört att det är bra tryck här, så det ska bli trevligt. Lycka till, Vinter. Tack.